どんどんどんどん。Vem är du? Jag är Bokedebocken. Den bokälskade bocken från högskolan i Gävle. Precis, och med din hjälp kan vi besegra de här hemskheterna. Yay! Papparabå! Skablang! Kapush! Bow! Kablam! Da na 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 na. Titta, jag blev en fullt funktionell vuxen individ. Hur ska jag någonsin kunna tacka dig, Bokedebocken? Du behöver inte tacka mig, du behöver bara tacka högskolan i Gävle, där studenterna är i fokus. Du.